på Arlanda. Alltså, det här ska bli så trevligt. Vi ska till Ibiza, ni ska få följa med. Vi ska... Ha med Aston igen. Ja, han är här. Hallå, han har redan gått och lagt sig med sin kanin. Han ligger där i. Jag dricker lite festis. Och det har gått väldigt smooth ju. Alltså, jag fick ändå lite rädd när vi kom till Arlanda. Var det liksom kö liksom genom dörrarna. Det är så mycket folk som flyger. Klockan är, vårt plan går 05.55 va? Ja. Och vi åkte hemifrån 4. Men... Vi påbörjar denna stadsoppsättning ombordstigning till Palma. Perfekt. Jaha, nu är det Vi dags. syns på planet. Ja, vi ses på planet. Och i Ibiza ska ni få vara med på massa roliga saker. Let's go! Hello, Ibiza dog! Nu är vi på Det gick ändå bra. Ibiza. Det gick bra. 1 timme försenade, typ. Är det det? Ja, Nej, inte riktigt. men nästan. Ja. Men det gick ju jättebra för dig för du kissade ju i Palma. Ja. Visst? Det Har du är haft det det här bra på lilla flyget? bandet vi kommer Ja. med väskorna. Här på det här lilla bandet kommer alltså våra väskor. Vad litet. Det är inte stor flygplats här på Ibiza, det ska ni veta. Welcome to Ibiza again. Nu ska vi storhandla. Alltså min stora passion här i livet, att storhandla i matbutiker. Och nu ska vi in till ett riktigt stort Mercadona. Vi har också fått... Förstärkning. Ska vi ha 2? Är det det du menar? Jag vet inte, den var så stor den här. alltså, Det du här vi ser kanske är antingen klara ser vagnen väldigt stor eller du är väldigt liten. Ja, för den ser jävligt stor. Okej, men här får vi plats. Ja. Let's go in. Cornichoner. Ja. Oliver. Very good. Så lite Jag har ägg köpt där. Nivea. Jag tänker och att- kolla vad jag hittade. Oh! Myggljus. Perfekt. Men du, jag tänker att vi ska göra lite pannkakor imorgon. Ja. Så vi behöver ha mjölk och lite Ja, mjöl. gud vad trevligt. Jag känner på mig att jag håller på att spåra, så jag tror att vi... Åh nej, spårar redan. Jag tycker det är trevligt med såna här små fryspizzor man kan skära i små bitar också. Men jag tycker det. Till 5-brickan eller? Ja, jag gillar att ha såna. Det brukar vi alltid ha. Men kolla, det är vad har du? mysigt. Fiesta mini-pizzas. Nej, men de kändes inte så kul. Jag tycker de här känns roligare. Ja. Mer premium. Är det den med tryffel? Ja. Eller ska du ha en barbecue? Vi kan ta 2. Jordgubbar, Gott. blåbär. Kanske 2 såna eller? Åh, är det ananas där uppe? Ja. Oj, sån vill jag ha. Du vill ha sån. You like your pineapple. Åh, kolla, de är färdigsliceade som mamma. Vad ska man välja för glass, hörni? Vad ska vi ta för glass? Alltså, du är queen of ice cream. Är det där Den där vanilj och såg banan? jättegod ut. Ja, men är det där banan? Vanilla. Ja, det skulle jag gissa på. Det är så gott. Men vill du inte ha isglass? För det kanske inte är så varmt. Nej, det är ju inte riktigt det. Här fanns det såna här mixgrejer annars. Mix mini. Vi som inte skulle spåra. Nej. Och vi är inte ens klar. Vi behöver till en till butik. För det fanns för lite saker här. Sådär. Det lilla. Ett litet snabbt ryck. Vi var ändå snabb på det här. Ja, jättesnabba. Men nu ska vi ha is och snacks. Och skärk. Och skärk. Så till nästa butik. Vad gör du då? Då ska jag se om det här... Vad är detta? Vi Jag- letar då mjöl, eller hur? Alltså, jag vill ha vanligt vetemjöl. Ja, så nu måste man ju fråga chatten för man förstår ju ingenting. En gång i tiden så frågade du mig om Det saker. är olika på påsarna. Den rödvita påsen verkar vara vanligt vetemjöl. Ja, Den den vill jag ha. gråvita är bättre för deg som behöver mycket gluten och elasticitet. Så då kan vi ta den här då. Ja. Jättebra, då har vi vanligt mjöl. Jag har även tagit papaya, mynta, hallon och björnbär. Här ska vi köpa lite mer snacky. Vad blir det för chips då? Har de semesterkakor? Jag tror det. Här har vi handlat, alltså förra Ibiza-vloggen var vi här, hur sjukt är det? Jaha. Ja, så här ska vi köpa någon slags liten ost och sånt. Ja, men här finns det lite ostar. Ja. Det här är prestationsångest. Hur du ska organisera kylen. Ja, Gud vad fult det blir. ja, all plast där uppe. Äggen är ju inte det finaste jag har sett. Ska jag lägga dem i en korg typ? Ja, alltså jag hade nog gärna gjort En det. liten skål. Oj, här. vad trevligt med kokosvatten. Visst. Och vad är det där uppe? Där, Ah. yoghurt. Visst, gott. Ah.
I'm not really impressed. Det här ser mycket trevligare ut om du frågar mig. Wow. Oh, de här är ju så goda. Det här är dina favoriter, va? Det här är så trevliga. Ja, men det här gjorde ni ändå bra, måste jag säga. Lite body lotion, kände du att du behövde? Ja. Wow. Yummy. För du hittade din plats här uppe på vårt sovrum. Solen is coming. Jag tänkte att jag skulle packa upp lite beauty och ni ska få följa med mig. Vart ska ni vara? Nu har jag fått assistans. Kristoffer är här och ska filma. Vi ska packa upp lite beauty. Så jag köpte Nivea återfuktande kräm nu när vi var iväg. Vi köpte SPF. Okej, du måste. Vad är det de gör? Kolla, kom. Du kommer inte vara så nöjd. Nej. Du hällde isen för hårt. Du gjorde ju det förra året och jag lärde mig inte av dig. Oj. Men du kan ju smaka av sangrian i det glaset. Det var ju synd. Då får vi ta en... Ja. Men det var ju tur att det inte var en ny kassa. Det var ju tur att det inte var en ny. Då får vi ta en ful, får vi köpa en ny imorgon. Vad tokigt det kan det bli. Ja. Okej. Vi packar upp lite beauty helt enkelt. Nivea body lotion som vi köpte, för jag glömde min body lotion. Vi köpte lite SPF i spray. Sen har jag mina Rhode Eye Patches som jag ska lägga i kylen. Jag har även Rhode Pimple Patches, andra Rhode Eye Patches. Det är mycket road. Ja, rakhyvel köpte jag som jag glömde. Jag köpte en miniolja från Kerastase för att jag inte hade med mig någon olja. En sån söt mini. Sen köpte jag ju en ny Armani. Alltså den här måste ni ha. Det här är typ den perfekta mixen mellan bronzer och blush och highlighter. Så den här köper ni i nummer 11. Jag lägger länk här under så att ni hittar allting. Den här är så fin när man liksom sminkar på kinderna. Är den bättre på sommaren eller? Jättebra på sommaren. Alltså det enda man behöver. Och sen så har vi då Rhode och deras Banana Lip som vi ska plocka upp här. Och då undrar jag vad jag har här i. Man vet aldrig. Det var smink. Det behöver man inte plocka upp. Det kan man bara ställa någonstans. Då ska vi se. Här i har vi SPF för ansiktet. Vi har rengöring från Aveno för ansiktet. Vi har Q18s silverschampo. Och så har vi 2 till SPF för ansiktet. Hur funkar det nu? Kan du bada håret i poolen här? Absolut inte. Det skulle aldrig komma för. Alltså komma på, vad säger man? På tanken? På tanken, nej. A few moments later. Det skulle inte hända. Men om du gör det, rädda Q18 då? Då räddar det Q18. Nej, ja, kanske. Sen har jag tagit masker till alla. Så det är liksom masker. De ska ner i kylen. Vad har jag mer? En litet hårband. Sen har jag ju såklart shampoo och balsam LDX. Enda man kan ha när det är sommar och sol och dåligt vatten. Men gör ännu mer eye patches. Jag tog jag med mig en sån. Den ska också in i kylen. Sen tog jag med mig min favorit, sån här, som jag har i kylen. Med kall, när jag rollar mig med. Den här masken från Bioma, som blir som en sån här film som man kan dra av sen. Gisou, deras Hair Milk har vi. Så vi ställer lite hår här. Alltså jag älskar att plocka upp hudvården, så det vet du ju. Ja, men nu har du ju också ganska bra plats. Exakt. Rhode och deras koffeinmask. Min absolut bästa face mist. Alltså den här köper ni också direkt. Alltså glowet. Den är från Sydkorea, va? Ja, men den finns även att köpa på en sida. Dyrare såklart, men vi kan ju inte flyga till Korea igen bara och sådär. Man får så fint glow. Alltså det är så fint att göra här. Över dekolletaget. Den tycker jag också att ni ska köpa. Jag har ju en hel rutin som jag la ut på Instagram. Jag kan länka här under till de produkterna. Här kommer lite av mina hudvårdsfavoriter just nu. Och först ut är Exuviance pads. De har följt med länge. Städar upp, stramar upp huden. Sen den här tonern som jag kör på hela kroppen nästan. För att verkligen maxa fukten och få glow. Den här produkten köpte jag i Korea. Och den ger som lyster till huden och plumpar huden. Sen alltid ögonkräm, dagkräm. Det här är min nattkräm. Och dagkrämen den ger ju också det här lystret som ni ser. Så att den jämnar ut hudtonen. Och sen alltid SPF, även molniga dagar. Jag har blivit så noggrann med det sen Korea. Återfuktande på läpparna och nu är huden så redo. Men både den här tonern och det här serumet som är med NAD plus i är stora favoriter. Och sen Edvin fick mig att köpa den här.
Melting Foaming Balm från Dr. Circle. För det här blir då ett balm först och sen blir det som foam när man tvättar bort sminket. Så den ska vi börja testa. Vad har vi mer? Mitt otroliga serum som jag har använt 3000 år. Som bara lugnar, ger massa glow. K18s torrschampo, också en sån grej som jag alltid har med mig. Estrid och deras nya deodoranter är faktiskt 10 av 10. Alltså på allt. Hålla en torr, dofta gott, allt sånt. Ja, det var väl det jag ville säga. Jag har ju min Loewe Ibiza parfym såklart. Du har ju några väskor till också. Men Ja, alltså jag har ju lite att packa upp. Men här börjar vi lite grann då med skincare. Så ska jag ställa upp och fixa allting. Sen ska vi göra en god liten bricka och sitta där ute nu i solen och dricka lite och äta lite gott. Så vi ses där nere. Cheers. Det gjorde ni bra tjejer. Trevligt. Ja, det är trevligt. Alltså kolla. Jag vet inte om folk har visat Nej, jag tror inte vi hur dåligt väder det var. Men alltså, det ska ju vara katastrof att spricka upp imorgon. Men verkligen. Så här kan det se ut en vanlig dag på slottet. Vanlig dag på jobbet. Vanlig dag på jobbet. Oj, fint. Har ni testat att fota ut oss eller nej? Vad har ni på er för något? Det här är Adore. Petras mästerverk. Det här är... Vintage. Ja, kan man säga. Så gammalt så det är vintage. Skorna. Skorna är gamla H&M. Ja, är det hår? Ja. Beatrice. Jag har på mig en liten klänning från Sara. Och sen en jacka från, vad heter det? Banana Republic. Banana Republic. Skor från, jag tror det heter Pavement. Jag är inte säker. En väska från Jack Moore. Sådär ja. Tackar. Hannalicious. Det här är Otrolig look stulet faktiskt. från Emily. Från Bicco kommer i, jag är inte säker om vi får visa eller säga det här. Vi får kolla, men det kommer i juli. Och sen Reformation byxor och Sara. Snyggt. Och du då? Och du då kompis? Kolla jag då. Komma göra. Vad är det? Vad heter det nu? Katen? Man säger något annat. Ja, vad säger man? Kutén? Kutén. Nej, jag har ingen aning. Och sen Akne. Jättefint. Jo. Good morning. Good morning. Det är tomteverkstad. Ja, det är det. Juice. Alltså det här är ändå goals alltså med färskpressad. Men det här kan vi göra hemma också. Det är Ja. inte så svårt. Jag var så jävla chockad igår att ni köpte liksom så här 100 apelsiner. Jag fattar inte vad ni skulle göra. Men smaken. Men vadå, visste ni att det fanns en sån här? Ja. Har du sett vad hon har gjort fint här? Nej. Jag kan visa. Här då ligger det så fint va? Du har skurit upp lite gott, lite yoghurt och bär och granola. And the morning view. Alltså hur kan det vara så Ut över havet. Det är bara hemskt hur mycket apelsiner som Ja. går åt till ett Ja men glas. vet du, det är fan värt det. Jävla gott det var. Jag har inga eye patches. Nej, det ligger ju där på frukostbordet. Nu tänkte jag ta med er på en trevlig house tour. Det här huset är så fint. Alltså vi ska börja med att kolla utsidan av det. Här har vi då nedervåningen. Så här ser det ut. Där kan man gå upp en trapp upp till huset. Här kan man spela lite bordspingis, säger man så. Där uppe är en liten sittdel. Här kan man sitta och njuta eller ligga i de här. Och här inne då så är det tv-rum, gym. Där borta står bilen. Och här är liksom ut över det gröna och där nere är havet. Så jag tänker vi börjar gå här och tar oss till gymmet. Tror ni att man kommer spendera någon tid i gymmet? Det är ju frågan. Man tänker ju att man vill, men här då så har vi först ett badrum. Och sen här kan man spela sånt här. Kommer jag verkligen göra. Här har vi ett litet gåband, lite vikter, lite olika grejer. Perfekt. Till spegeln. Nu är Aston här. Hello sir. Hello. Lite härliga vikter. Ja men ni ser. Yogamattor. Massa trevligt. Där inne. Over there. Tvättstuga. Här då har vi ett tv-rum. Så här vet jag inte. Här ska man bara sitta i den här stora soffan och kolla på tv. Här hade de ju kunnat haft ett till sovrum om de var smarta. Okej, så vi går vidare. Ser ni vad fint när man kommer ut så här. Hejsan! Jag har visat dem gymmet, Nice. spelrummet. Tränar du något? Nej. Nej. Ja, så här ute. Väldigt trevligt ju. Och bilen. Älskar den alltså. Ja, den är så snygg. Så här då kommer man upp. Aston springer på här. Det är lite av ett litet palats känns det som.
ett palats. Ja, men alltså det är en massa olika nivåer och det är olika delar. Det där är ju också så Här kommer jävla man upp. nice alltså. Då har man först en grill här va? Ja, kolgrill också som har på riktigt. Här måste vi laga en middag alltså. Ja. Och här kan man då sitta och äta. Kolla den här vin. Look at this. Vi har haft dåligt väder i 2 veckor. Ja. Men nu har det precis vänt. Så att Nu har det blivit soligt. Här har vi poolen. Hej hej! Här ser ni hur vackert. Så fint med de här röda solsängarna. Är det inte coolt också att de har Och den byggt här typ en fina liten poolen. trampolin av sten? Jo, och här kan det säkert komma vatten, forsa ut. Och nu åkte Och en brillorna liten på. lounge-del. Vad händer där borta? Åh nej, gömmer du dig? Tänk när liksom måste bara... Och 1 och 2. Jag har kläder 1, på 2, mig. 3. Kan du göra det sen? Kan bada. du lova mig att bada sen? Jag lovar dig att jag ska bada med dig. Yay! Okej, välkomna in i huset. Hur nice är det också att man möts direkt av köket? Ja, det är faktiskt mysigt. För att alltså, ofta springer man ju fram och tillbaka. Alltså, Så här har vi då köket, vi har lite kaffestation, vi har våra snacks. Här var det tyvärr myrinvasion innan. Det är ju så. Väldigt mycket fina så här glas och olika grejer. Och sen här diskmaskinen. har man diskmaskin. Det här är också väldigt smidigt att ha lite. Lite mikro, lite extra förvaring och sen kylen, den visade vi ju när den var extra fin förut. Nu är den inte lika fin. Sen här då så har man middagsbordet, jättefint. Och sen så har man liksom hela utedelen där, det är så fint. Och sen här, vardagsrum och ännu en otrolig vy. Alltså dels den här stora soffan som man kan hänga hur många som helst. Men också ett till fönster med en sån här vy. Och sen här en utedel igen. Kolla ut här. Jag dör. Och där borta är en liten sittdel så man kan ha det lite mysigt där också. Ja, låt oss gå in. Liten trapp upp. Och här då har vi först ett badrum. Hello, hello. Fint, vanligt badrum, sten, dusch. Fast alltså, det är jävligt fräscht om det jämför med vissa hus vi har. Har du spraytannat dig eller? Jag somnade i solen lite igår så att jag var lite brun. Och här är ett sovrum med utsikt då över poolen. Här ser man poolen där ute. Ser ni vad fint? Och sen så går vi vidare till... Det här är kanske inte så jävla roligt rum, men Nej, det är alltid bra med sängar. precis. Här är ett till rum med 2 små sängar. Men har du sett takfläkten? Alltså den är till och med snygg. Ja, den var faktiskt snygg. Att du vet hur de brukar se ut. Liksom. Och sen så ska vi till Hanna Beas rum. De kan ju ta varsitt, men de har tagit ett gemensamt. Så här har vi deras rum. Har de städat för housetour? Oj, de har gjort det jättefint ju. Ja, kolla, har de ställt sina Jag kan säga att så här såg det inte fint ut för 2 timmar sedan. Nej, och så kolla, de vaknar alltså till det här. Så de har liksom den här vyn. Ser ni ut här? Kan de gå ut i den här dörren? Också eget badrum. Ja, här har de sitt badrum. Men gud, det är så städat. Här har de sina grejer. Ja då, LV, Kaja. Ska vi gå upp till dig? Ska vi upp? Kom upp, här. Vi ska upp till dig gubben. Så här har vi då Master Suite. Här är vårat rum och Astons. Så, stor säng. Och här hänger alla mina saker. Jag tycker den här klädställningen var rätt nice. Ja, alltså det hade ju varit jobbigt för att det är så rörigt. Ja, men du ska inte ha den hemma med nej, när man precis. kommer på semester. Sen har du 10 000 mer saker än Ja, jag vet. Och så där står alla väskor. Och vi har då this view. Alltså. Och sen har vi badkar här. En stor jäkla dusch. Och sen, ni såg ju förut, när jag packade upp lite beauty. Men det här är ju väldigt strukturerat av dig, måste jag säga. Visst? Hello. So far så älskar vi det här huset, eller hur? Det är ju kanon. Också det ligger typ där vi liksom brukar vara runt. Så vi har typ bara en kvart överallt. Exakt. Vi vill. Det ligger ju bara typ så här 10 minuter ifrån, en kvart ifrån Ibiza stad. Och från flygplatsen var det typ 8 minuter. Så att det är verkligen toppen. Så, nu ska vi jobba. Jag håller på att spela in ett samarbete. Jag ska alltså doppa mig i poolen och den är inte jättevarm. Frågade inte jag dig om att du skulle bada håret i poolen igår? Ja, jag vet. Vi får se hur det går. Jag är anti att doppa håret. Så att vi ska göra det nu, ligga ute lite grann.
Och sen ska vi åka till Jondal och efter det så ska vi på marknaden. Så det ska bli skitkul. Och den här marknaden ska på idag har ni inte varit med på innan? Nej, jag och Linn har tagit med dem en gång för länge sedan. It was a long time ago. Så vi ska till marknaden och sen ska vi till någon härlig middagsrestaurang och massa kul. Så att det blir en fullspäckad dag hörni. Så nu går vi ut, filmar lite och så åker vi till lunch. Hur var det med det här att inte doppa håret? Barn, gör inte det för ni kommer bli gröna. Ni får bara doppa i saltvatten. Du vet att vi ska vara här jättemånga dagar till. Vet ni, det här är första gången jag doppar håret på kanske 10 år. På företagssidan, där njuts det. I just work with content production. You just make the deals. Alltså det är sällan mina kunder jobbar inte. A beautiful view. Jag har just badat. Doppat håret. Jag har typ torkat igen. Det gick faktiskt jättebra. Väldigt skönt. Kom ihåg att tvätta håret. Vi ska gå in och tvätta det sen. Krippa. Ni ska få se. Tycker det är kallt? 1, 2, 3. Men du ska ju hoppa därifrån. Ja. Och jag är jätterädd. Hjälp, jag är jätterädd. Woo! Du får ju stanna i en liten stund. Det blir ju skönt. Det är jättekallt! Hur länge måste jag vara? Ja men ta det lugnt, andas. Det är som kallbaden du vet. Jag tycker inte om kallbad heller. Kolla vad mysigt. Det är så kallt. Tredje medlemmen han går. För han känner, jag vet. Han bara, I don't wanna go there. Men känner du inte nu att det är lite skönt? Men alltså om man har överkroppen här vid helt andfådd. Men det är ju typ 17 grader här. Ta ett simtag. Det var snyggt dyk. Du visade dina skills. Ska du dyka härnäst? Beatrice. Det här med din liksom tanline som du har lyckats få på en dag. Jag vet, det gäller verkligen att lägga rätt. Alltså, impressive. Nej. Nu är det dags för mig att duscha. Och jag har ju som sagt badat. Och jag rekommenderar ingen att bada i pool med klor. Och gör man det så återfukta håret mycket innan. Skölj ur direkt efter så att ni får ur det liksom. Och ni vet ju hur mycket jag älskar Metal DX. Och det här ska jag nog tvätta håret med. Metal DX, schampot använder jag ju dels. Men sen också masken. För det som är så viktigt det är att verkligen återfukta håret och stänga ute så att inte de här metallerna, kloret och så vidare. Bara man så här duschar utomlands eller på landet så får man ju de här beläggningarna på hårstrået. Och Metal DX hjälper ju till med att stöta bort dem och inpackningen speciellt sluter ju håret, återfuktar och stänger ute för att nya metaller ska sätta sig på hårstrået. Så att den här är verkligen guld värd när man är utomlands på landet eller bara kanske har egen brunn och så vidare. Så nu ska jag hoppa in i duschen, tvätta med schampot, ta i inpackningen några minuter och sen återkommer jag. Nu har jag duschat och ska fixa till mitt hår. Jag har alltid hårhandduk med mig, alltså vart jag än åker. För att håret torkar så mycket snabbare och skonsammare med hårhandduk. Och nu ska jag gå in med Genesis. Ni vet ju hur mycket jag älskar det här och hur mycket jag använder det här. Det är ju ett serum som hjälper till vid håravfall men även återfuktar och balanserar hårbotten. Och det man gör, man kan använda det i torrt eller i blött hår. Så nu kommer jag använda det i blött hår. Imorgon kommer jag använda det i torrt hår. Så under 6 veckor så kör man som en kur. Och då kan man köra upp till 4 pipetter. Så om ni kollar här så ser man liksom ett streck där. Så då så mycket vätska kör du i hårbotten. Och så kan du köra det i varje dag i 6 veckor. Och efter man har gjort den här kuren, då kan du bara underhålla det. Så då kan du göra det typ 2-3 gånger i veckan. Så precis som om man tänker sig med vissa serum man har. Vissa använder man dagligen och vissa behöver man bara använda lite då och då för att underhålla. Och det är precis så med Genesis serumet. Kör en kur i 6 veckor och sen underhåller du bara efter det. Och det som är viktigt då är ju att gå in i botten så här. Och så att massera in det. Massage ökar ju också och stimulerar ju blodcirkulationen. Och det är väldigt bra att liksom sitta och massera hårbotten lite helt enkelt. Och den här kan man ta i hela hårbotten eller där man upplever problemen som mest. Om det är i vikarna till exempel. Det jag också älskar är att den har så lätt konsistens så att håret blir inte fett. Så även om du gör det liksom i blött hår så här eller om du gör det i torrt hår så kommer du inte förstöra din styling.
Utan den blir blöt för stunden och sen sjunker den bara in och är som ingenting. Den är väldigt lätt i håret. Och som ni vet så är ju att vara konsekvent nyckeln med allt man gör. Om man så tränar, använder serum i hårbotten eller vad man gör. Så att börja med det här, kör det i 6 veckor och sen så underhåller du efter det för att få de absolut bästa resultaten. Så nu när jag har gått in med det så här så kommer jag bara gå in och föna håret. Du kan självtorka eller gör precis vad du vill. Man behöver liksom inte tänka någon stylingmässig grej efter man har använt Genesis. Så nu går jag in och torkar och ska locka det här håret lite. Och sen så ska vi till Jondal och äta lunch. Kör jag lite lockar här för att få lite beach wave. Så lockar. Locka. Det här är en väldigt efterfrågad lockteknik. Så det man gör är att man sätter in den så. Snurrar så man får håret liksom runt ett helt varv så här. Sen när man har den så tar man ut den. Så snurrar man igen ett varv. Ser ni? Ta ut den och så snurrar man igen ett varv. Det kan låta krångligt men jag lovar er, testa. Det är inte så krångligt när ni har gjort det x antal gånger. Snurra in en gång så det blir ett varv liksom. Det är inte så noga. Och sen dra ut den. Snurra ett varv till. Sådär. Dra ner den. Snurra ett varv till. Nu har jag jättelångt hår så jag gör ju det här några gånger. Och så här på slutet att man bara låter liksom toppen vara rak. Och sen så gör jag det nu åt andra hållet. Så nu gör jag det framåt istället. Så ett varv runt. Ut. Ett varv runt igen. Ut. Ett varv runt. Ut. Och ett varv runt. Det är liksom den favoritgrejen att göra för att få beachigt svall. Så nu ska vi på lunch. Jag längtar så mycket. Det här stället är ju vid vattnet. Jättemysigt. Jag tror inte ni har varit med i någon video när vi har varit där. Det är jättetrevligt. Det finns även beachsängar så man kan liksom ligga och sola där om man vill och så. Men vi ska bara äta innan vi ska på marknaden. Så där, nu ska det här få svalna. Det är Adore det jag har på mig, det här sättet. Ni får se mer sen. Jag måste bara tipsa er. Alltså den här Nivea-krämen, den finns ju i Sverige också. Heter ju något annat. Jag kan länka den här under. Den är så bra. Alltså ger så mycket glow. Alltså ta det här. You see all the glow. Det är väldigt trevligt. Okej, nu ska jag dra ut det här. Och sen ska vi sätta oss i bilen och åka. Visst är det vibe här? Alltså, Det är så fint här, ni är så vackra. är det kul att vara med på restaurang? Nu har vi tagit oss då till stranden. Till stranden? Ja. Jondal. Yes. A little Google, a little bread, aioli. Och det kändes också lite som att alla var lite hungriga så det beställdes väldigt mycket blandat av allting. Du får ju prata för dig själv. Alltså vi hade en plan tills du drog ut. Du slängde in värsta. Men jag styrde ju in så att vi skulle bara ha fisk för en mindre. Det pratade jag med honom om. Det var fortfarande konstigt. Det missförstod eget val. Nej, jag hade koll hela tiden. Jag följde ert every move. Hörrni, där ser det ut som man kan få en match. Jag tror att du kan få matcha här. Det ser ut som det. Skål. Vad tycker du då, än så länge? Jättehärligt. Helt otroligt faktiskt. Du kommer Tycker bli- det är finare än Saint-Tropez. Du kommer bli en ibizian efter allt. Kanske, men jag har ju lite svårt för Spanien. Men det här är ju inte riktigt Spanien. Nej, det är låtsas Spanien. kommer vara Oj, vad fint. Kolla här. Kolla. Vad är det för något ens? Är det här Caesar? Ja, Herre Jesus. Är det här en sidosallad? det här är alltså en side salad. Thank you. Man hade ju varit nöjd med bara den här. Och sen fick du din bacon on the side. Ja, men det är ju jag som inte äter bäst. Det här brödet också med aiolin tjejer är ju... amazing. Och sen det här är ju Korea förträtten som är tillbaka. Ja. Det är the ducklings. It was at this moment we knew we fucked up. Tjej, vi måste gå till Hanna. Du får göra vad du vill. Fuck my life, vad god den är. Kaviarpastan. Är det här Den bästa det mest vi någonsin ikoniska har. de har? God. Alltså allting man kan göra rätt med en pasta Ja. är det här. Det Är den här perfekt bättre än Gigi? Ja, det här är perfekt konsistens och det är liksom en liten ostkräm. Och sen så är kaviarn också säkert av en väldigt bra kvalitet. Men nej, alltså allt är balanserat till perfektion. Fy fan vad gott det här var. Ja. Alltså, Och nu kommer solen. nu är ni... Nu kan man inte ha det bättre. Skål hörni. Skål älsklingar. Skål.
Här är eran firre. Det är fint att de har lagt fram huvudet här så ni får se hur den ser ut också. Trauma. Där. Wow. Åh, thank you. Men jag håller, du får ta vilken du vill ha. Men vi ska ta en bild också. Det får du inte glömma. Är det här the life of the content creation? Yes, it is. Nu måste ni äta glassen hörni. Yes. Jättepistache. Det är en bra glass. Bra färg. Bra jävla. Forsars! Banger. Okej, jag tar en ankel-son, fin, och en för min handled. Kul. Dricka och shoppa. Dricka och shoppa, det är din... Perfect, thank you. Same. Nej, det är hennes gamla grej. Vadå? Dricka alkohol, shoppa. Liksom, Ja. köpen man gör. Sen tittar man på det dagen efter och tänker, ska jag ha en liten så ankelgrej? Eller du som nyss var så här, Men du- drömfångare behöver alla. Vet du, jag köper alltid drömfångare här. Men du har ju i alla fall en Ibiza-garderob så du kan ju lägga ner den här i den kartongen när du kommer hem. Ja, så nu är vi ju då på marknaden här. Oj, du håller verkligen, jag håller in bärs. Jag jobbar här. Du jobbar? Ja. Ja. Här brukar min rökelsekille stå här borta. Jag måste se om han är tillbaka. Och vad är det för fin? Är det armband eller halsband? Ja, kolla eller olika grejer. Och lite så örhängen. Man blir helt galen. Är det här... Nej, det här är då till solglasögon. Jag trodde det var ett Jag trodde det var magic. Men det var kul. Filma party. Vad sa du? Okej, då väntar vi på nu. Drinks, more drinks. More drinks. Oh yes, and I changed my Ja, aisle. men just det har du gjort, ja. Ja. Och vad är den här otroliga platsen ifrån? Det här är by Malina. Ja, jättefint. Visst? Och jag har vänt den bak och fram. Det här är egentligen ryggen. Jaha, vad tycker familjen om marknaden? Alltså jag älskar marknaden. Jag tycker det är så mysigt. Det är lite då musik, alla är glada, det är så skön stämning. Man går och dricker en drink. Det är mysigt ju. Last night the DJ saved my life. Kan du ha på en Last liten? night a DJ saved my life, I'm a broken. Vad känner du då? Ibiza-bobe? Ja, nu ska vi fortsätta shopping. Hur hamnade du här, Bea? Very tight with your left. Yes. With 3 fingers up. Only one here. Okej. You take and you go anti-clock. Look my fingers. Clock out. Finish the band. Nice one. It's possible to do more casual if you like it. Or all. I do all. I think for you is nice. This is blocked here. If you do this, it's a banana. Okej, nice. Yeah. But if you do this, it's that I do before. One in front of you always, in the middle always, diagonal always. The same you want to write something. Here is 1 o'clock. You pin inside there. You touch your head in 1 o'clock. You go up, up, up in diagonal. Ah, this is too much. Not so much here. Touch. It's very important to touch. Up, don't move. You go down. Please go right to 7. Gorgeous. I love it. Ja, jättefint. Det är jättefint. Love it. Okay, I will get this one. Vänta, du känner att det här är allt du behöver? Nej, Ja. det är så jävla snyggt. Sjukt att hon löste det här på 2 sekunder. Hon var så... Även på extension, så jag har ju långt jävla hår. Ja, du har jättelångt hår just nu. Hon missade en liten här. Ja, men vet du, den ska vi inte... Skit i den. Ska vi inte vara så? Yes, I love it. Yeah, very nice. So pretty. Alltså kolla baluppsättningen. Men kan du återskapa en sån här? Det är jättefint. A few moments later. The coolest is somebody pull up in a cloud and be blazing up. Got stacks on the deck like you're saving up. You ill, you real, you might get it in. Varför har vi så bråttom för? Solnedgången. Aston, här har du varit förr. Ja, här har du varit förr. Hörrni, där är solen. Var är solen där? Ja, bakom kulisserna så brukar det se ut så här. Då bär man på 1000 grejer. Jag vet faktiskt inte ens vad jag har. Här har vi en fjäril och allt möjligt. Men Och hund. Och hund såklart. Det blir väldigt, väldigt bra. Det här blir jättefint.
är det så här fint motljus också. Ja. Så vacker, så vacker. Det är en ny härlig dag. Jag ska göra hudvårdsrutin. Det här tipsade ju Edvin om. Det är ju som ett balm som blir foam. Den var väldigt trevlig alltså. Igår så var vi ju på lunchen. Vi var på marknaden, drack lite drinkar och sen så åkte vi till Sunset Asha för att fota. Och sen när vi hade fotat där, tagit en drink, då åkte vi till huset och så åt vi lite pizza och bara myste och kollade på lite bilder. Nu ska jag gå in med den här tonern. Jag länkar allting här. Så det här är min hudvårdsrutin som jag har kört sedan Korea. Nej, och sen idag nu då ska vi göra lite frukost i huset. Det är strålande sol så vi ska gå ut till poolen. Och sen ska vi åka ner till stan. Vi ska köpa matcha. Vi ska gå i lite butiker och kolla. Sen ska vi till El Silencio. En jättetrevlig lunchrestaurang. Och sen efter det kanske vi åker tillbaka till huset. Vi ska fota och spela in lite grejer. Och sen blir det ju då middag någonstans. Gud, som jag inte har planerat vart. Kanske Amante. We'll see vart dagen tar oss så att säga. Kör jag den här från Dr. Shurikon. Ni ser blekhetsskillnaden i ansiktet. Jag gör ju aldrig spraytan där så jag brukar bara mista på att bromsa allt eftersom. Så nu ska jag lägga eye patches. Men jag gör min hudvårdsrutin innan. Så nu ska jag ta SPF. Den här köpte jag i LA. Gillat jättemycket. Den är för lite, när man har lite aknebenägen hy. Annars har vi även en stor favorit här från Eucerin. Som hjälper till när man har pigmentering. Kanske ta den pigmenteringen då. Och det jag brukar tänka på då, när jag gör hudvårdsrutinen innan mina eye patches, det är att inte lägga SPF:en här. Utan då gör jag det sen. Då får jag bättra på det. Och alltså jag är så nitisk med SPF nu sen Korea. Don't want to burn myself. Sådär, då ska jag bara borsta håret, ta i lite olja och sen ska vi gå ner och hämta eye patches och göra frukost. Jag hörde kameran. Du hörde ett litet klick. Jag hörde ett litet klick. Sådär. Oj, det luktar gott. Det blir sunny side up today. Ja. Nu ska jag visa er den otroliga vyn. Här är en klädställning visst. Look at this morning view. Färskpressad apelsinjuice. Det smakar verkligen så jävla gott. Redo? Jag är redo. Okej, hur kallt är det? Jättekallt. Alltså super. Ja! Jag är skitnervös över kylan. Är det det? Oj, fint dyk. Woo! Oj, det där var ett fint dyk du. Det var jätteskönt. Alltså det var jättefint dyk. Det är inte ens kallt. Va? Det är jätteskönt. Då har vi legat vid poolen klart och nu ska vi på lunch. Klockan är alltså 3. 2:45. Vi har blivit riktiga Ibiza-bor. Ibizianer. Ja, så nu ska vi till El Silencio. Och jag kommer inte ihåg, vi åt ju jättegott där. Kommer du ihåg vad man åt? Alltså vi åt ju typ allt. Ja, jag kommer inte ihåg, men jag minns att det var gott. Jag i vet alla att de fall. hade någonting med majs som var jättegott. Ja, såklart. Ja. Du och din majs. Nu har jag med mig alla ducklings också, så nu är det verkligen Vi så. all the majs. ducklings. Jag minns att det är någon god pizza och det är det är mycket gott. Jag känner mig väldigt hungrig. Ja, jag med. Ja, klockan är 3. Ja, Och vi skulle ju äta lite frukost för att vi skulle åka iväg. vid 12:30. Nu åker vi. Jag och Emily hade det så Och vi solade lite och badade och ni dök och det var liksom lite allt möjligt. det var för trevligt. Men jag undrar så vad vi gör efter det här. Stan. Pascha. Stan, ja. Jag är ju sugen på att åka tillbaka Oj. till... Tänk att äta den där hummen i rödsås. Kommer du ihåg det? det är inte min favorit. Jag är sugen på att åka tillbaka till Jondal och äta en efterrätt. You know me, I like my places. Hallå, du där borta? Ja, men gud, hej, Ja, du är förlåt. med. Du är med på video. Jag förstår. Ja. Då ska vi se vad du har beställt in. Vattenmelon. Sallad. Ser jävligt god Den ut. ser feta vattenmelon. Avokado, fy fan vad trevligt. Den ser faktiskt helt otrolig ut. Här är någon seabass carpaccio. Ja. Som personalen rekommenderade. Med någon god sås där till eller? Någonting. Och här, focaccia med aioli. Vad är det här svarta på?
salt tror Något jag. salt, ja. Jaha. Och så en god Sangria. sangria. Alltså ni måste se this view. Kan du visa huset där uppe? Ja, Tänk att bo där. Förstår ni? Där uppe. Okej, nu ska vi hugga in på detta. Och nu ska vi smaka. Den är jättegod. Okej. Oj, stark. Eller? God. Den är jättegod. Jättegod. Och vad hittar ni då? Patrons? Ja, varma. Nu är det så mycket gott. Igen. Och lite mer sangria. Smarrig skulle jag säga att det här är. Sen ska vi till stan. Shoppa lite. Ja, du köpte dina favorit. Vet du vad den betyder då? Det står ju där på Tiger Eye. Optimism. optimist. Ja, men det är identified signs, Gemini, Capricorn, Leos. Så det Det är din, ditt stjärntecken. It connects sand with the sun. It brings light and optimism. It can be used when we need more self-confidence. Ja. Åh nej, det är ju därför du ska fan av med dem där. Astrid har Det är varit bra. livrädd för Han blev jätterädd för lejonet. Köper du äntligen en drömfångare? Jag blir så glad. Jag vet till mamma. Är det till mamma? Kolla. Åh, jättefin. Med typ ett... vad lite fint. rökt. Ett träd typ. Ja, var Gud vad jättefin. bra har ni sagt till mig hela resan. Ja, alltså det finns så mycket fint. Aston är väldigt sugen på dem där. Men han har alltså Oj, vad trevligt. Här ser ju helt Nu är vi hemma igen. Vi var ju uppe på The Standard och drack drink och guacca. Det var känslosåg. Sen var vi och shoppade lite på, vad heter det, Stradivarius. Vi köpte ju kristall och hej och hå. Och sen köpte vi lite kläder. Jag kan visa sen vad det blev. Och nu så ska vi kolla på lite bilder från dagen. Äta lite godis. Så lite snacks, lite iced tea. Yummy, yummy, yummy. Har du fixat? Yummy in my tummy. Och du har köpt kebab. Gott. Kebab. Du var liksom inte mätt nog efter denna utsökta lunch. Fast nu känner jag att, alltså nu äter jag för att jag inte vill bli retad att jag inte äter upp. För nu börjar jag bli ganska mätt. Börjar du? Men var det gott då? Ja, alltså, men det är ju lite konstigt. Jag älskar ju majs, men majs i en kebabrulle är inte lite konstigt. Kanske. Sitter du och dricker en flaska rödvin där själv eller? Ja, det är gårdagens rester. Och Aston, du har kämpat så mycket idag. Du är helt slut va? Helt slut. Jag ska visa vad vi köpte på, eller vad jag köpte. Så det var. Och imorgon Vilka snygga slices till. blir det yoga. Nu ska ni få se vad jag har köpt. Då har jag köpt ett par shorts, tofsar, små såna här V-ringade toppar i vitt och i blått. Ett par supercoola byxor. Ska se om ni kan se. Så, lite så pressliga. Ett par vita jeans capri. Ingen aning om det är en vibe eller inte. Och sen ett par svarta capribyxor. Visst, behöver man alltid. Så där ligger det. Nu ska vi kolla på bilderna och snacksa lite. God morgon vloggen. Nu är vi på väg till Yoga with Bo. Hur känns det? Du ska inte vara med. Hur känns det för er? jättebra. Ja, det här är det som du är mest taggad på. Ja, det här är det jag har varit mest taggad på. Ja, och sen Vi har ju hört så gott om det. Ja, det är så trevligt. Alltså det är ju så trevlig location. Och sen så ska ju ni tyvärr åka hem efter det. Ja. Och vi ska fortsätta den här resan i några dagar till. Men nu ska vi liksom, jag ska visa hur vi kör. Det är liksom uppe i bergen så här. På små vägar. Och så ska vi iväg till någon klippa och yoga. Då är vi på väg, ute på tur. Och du har väskan med dig? Ja. Jag är kittad. Du är kittad. Ja, nu ska vi ut på klipporna. Alltså stadstjejerna ute på tur. Alltså verkligen. Oj, kolla vad fint där ute. And kicking forward with the heel.
Oj, Bea. Feet flat on the floor. Yogan är klar. Man fick lite bubbel. Typiskt Ibiza att man groundar sig och sen så får man lite bubblor på det. Tror ni vi kan göra ett sånt koncept hemma? Du kanske kan hosta det. Ja, exakt. För ett bubbelföretag. Så nu ska vi gå vår lilla månvandring här igen. Ta oss tillbaka till bilen. Aston har anlänt, by the way. Han har joinat. Nu har ju då vädret klarnat upp igen och vi är ute. Ja, ute på tur. Och här har vi aldrig varit förut. Nej, det här har man ju sett folk vara på väldigt mycket och jag har hört väldigt mycket om det, men jag vet inte varför vi inte har varit här. Det här är då Casamarca. Det ligger jättenära stan så man ser ut över stan. Jag kan filma så kan ni få se. Och här äter man massa goda grillade saker. Alltså jag har inte sett lika mycket som du Nej. har sett av det, men alltså själva viben och perfekt lagom hög musik och så lite rökelser och grejer som luktar Det är gott. liksom ute i en trädgård jag och så inte svepa? grillas alla grejer liksom över en öppen eld här borta. Ser du att de precis, odlar de också odlar massa grejer? grejer. Ja, jag kan visa det sen. Mynta och grejer. Så på den här sidan nu så har solen gått ner, alltså för att det är ett berg bakom oss. Så att man ser sol på stan och sen så är ju solen fortfarande uppe. Så efter det här så tänker vi åka till där man ser solnedgången som bäst. Den restaurangen som är absolut bäst för att se solnedgången. Är det den med den här panorama? Ja, exakt. Så dit ska vi ju efter det här. Och sen tänkte vi ta en liten late night shopping för att butiken är öppet så sent. Så då tänkte vi strosa kanske i några butiker efter det. Så det är Varför är det inte så i Sverige? Ja, jag vet. Tänk om du kunde shoppa fram till 22 i Sverige. Jag vet, det hade varit så trevligt. Så det är verkligen fullt ös på den här eftermiddagen. För efter vi hade varit där på matchastället så var det lite tråkigt väder. Och då vilade vi lite. Du hade ett litet snabbt möte. Så kände vi, nej men nu måste vi ut när det klarnade upp. Men det är så skönt, alltså det är på gott och ont, men när man är på en ö, det slår ju verkligen tjoff från mellan Nu är det ösregn liksom till sol. jättefint. Så att nu blir det drink här. Jag ska visa er runt lite. Det där är ett supertips om ni är runt liksom i stan. Men inte Ska det man här ett säga? hotell också? Jo, det är ett hotell också, så man kan bo här. Men det är väldigt trendigt. Man kan se mycket liksom famous people här. Jag är lite ledsen att vi inte ska äta här nu. Alltså för att det ska vara jättegott kött, massa grillade Jag vill grönsaker. veta en sak som är bra. Är att Vad? vi har många dagar kvar. Ja, jag vet. Vi har faktiskt det. Vi beställer in drinkar, kanske lite snacks. Och sen får ni hänga med vid. Var är Aston någonstans då? Hej! Ja, nu ska vi beställa. Du sa alltså att det fanns en drink här som kostade 850 kronor. Sa du det? Ja, nej 80 euro, så det, ja, men det är typ Ja. 850 strax över. Men vadå, det är väl inte ovanligt att du hittar ett dyrt ställe? Men, alltså de har ju, det här, så hit måste vi gå och äta kött en dag. Men de hade en toast Ja. med, Men vadå, vi skulle äta något snack? ja jag vet, men det här kanske är mer än ett snacks. Okej. Alltså man jagar ju solen på det här stället. Man är så, vad är klockan, solnedgången? Men vadå, vi har ju typ i alla fall 40 För minuter när den innan går vi ner? åker. Den går ner Typ 20.55 eller Ja. någonting. Så att jag menar, Så det är lugnt. vi hinner dit. Vi får äta fort. Ja. Och sen går vi i butiker snabbt. Snacks har kommit. I think I fucked up. Det är liksom en hel ost. Alltså det här är då en helost. Ja, en hel manchego med honung på. Grillad. Och en sobrasada. Tänkte om Smink-Emelie hade sett det här. Hon älskar ju sobrasada. Och 2 majser. Det är väldigt så här rustikt skulle jag säga. Va? Jag älskar majs. Jag vet, men du får inte äta det sådär som du vill. Jag kommer gå bort där i busken. Alltså när man äter majs, det här kan vi alla hålla med om, att då äter man så här, som på Kalle Anka. Nej, Man sitter det gör liksom man inte och skär av och äter en majs i taget. Men man behöver inte skära av, men man kan äta. Man klipper ett så här. Alltså det är helt sinnessjukt. Alltså jag skäms konstant. Men alltså det är liksom, du får inte göra så bland folk. det är liksom inte värt att äta majs om man liksom inte får äta det på det Men sättet. ute bland folk har jag sagt till dig att du får lugna dig. Var den god eller gör du god där hemma? Den var jättegod. Var den där?
är vi då på La Torre. Så nu ska vi kolla på Sunset och äta och dricka lite gott. Jag ska ta en vitvinsangria tänkte jag. Och sen så ska vi äta lite små goda grejer. Det här stället har jag varit på flera gånger. Vi har väl också varit här Vi har tillsammans. varit här en gång, men alltså, de har alltså utsikten är breathtaking. Alltså jag ska Den ta är med er ner en helt- gång också. Och jag skulle säga att man är här för the view. Ja. Liksom viben, det är musik, det är trevligt, alla sitter ute på en terrass. Och det är ju det mesta här på Ibiza, alltså viben, vart man liksom Jag tycker så här, det är för. lagom hög musik, det är fortfarande så här. Ja, men jag gillar det verkligen. Men så här, matupplevelsen, nej, alltså det är god spansk mat, men det är ju inget wow. Alltså man äter lite bröd, aioli, oliver, lite kroketter och sånt. Men det är verkligen hit ni åker för viben och det är väldigt mycket locals. Alltså det Men det är väldigt, också extra gott när man sitter med sån här utsikt. det är det. liksom- Alltså det är ju något Jag sinnessjukt hade kanske att bara käkat ha en det Billys nu utanför. och tycker Ja, det var exakt. nice liksom. Så att om ni åker till Ibiza, skriv upp det här. Hostal La Torre. Vi kan lägga en liten Ja, sån här. sån liten ikon. För det är väl värt att åka hit för att se solnedgången, äta lite gott, dricka. Så vi återkommer väl när vi har något i glasen. Ja. Yeah. Bröd och aioli, lite oliver, lite cava sangria för dig. Yummy. Oj, det är typ en liten slush. Lite speciellt. Why not alltså? God. Ja, alltså inte den bästa, men vin är ju den bästa. Okej, nu har vi då sett solnedgången. Nu kommer det Magiskt. snart, ja det var ju så fint. Och Alltså nu kommer den det panoramavyn Ja. är ju, alltså det är sinnes. sinnes. Ja. Och nu kommer det ju då snart att bli mörkt, vilken sekund som helst. Det blir ju så, direkt när solen går ner, vet ni här så är det ju alltid utomlands typ, så blir det ju mörkt. Ja. Men det vi tänkte att vi skulle flika in här, för nu är vi på väg till stan och ska titta i butiker innan vi åker hem. Vi ska verkligen snabbt titta. Jag ska titta i butiker. Det jag tänkte säga till er då var att vi ska ge lite tips på restauranger. För att det finns ju så många bra här. Ni som ska åka till Ibiza undrar säkert, vad ska man boka? Så därför tänkte vi ge lite tips. Ja. Några av våra favoritrestauranger för lunch är... Alltså jag tycker vi nästan bara ska äta lunch. Ja, tycker jag med. Alltså det är ju lunchen som är trevligast. Man äter ju typ också lunch till klockan 2-3 så det är så här... Vid ja. Alltså ja. lunch vid 2-3 till 6 typ. Ja. Alltså lunchställena är öppen typ till 6:30. Paloma, en stor favorit. Den såg ni i förra vloggen från Ibiza. Jag lägger in bilder på allting. Aubergine. Lite samma vibe, man sitter ute i trädgårdar, man äter väldigt så här, genuin mat, lite så som är plockat ute på gårdarna. Jättetrevliga. Amante är också en favorit både för lunch och middag. För lunchen, man sitter liksom, jag lägger in bild, men man sitter liksom inne i en vik. Så det är väldigt fint när det är soligt, man kan hyra solsängar där om man vill. Men på kvällen är det också väldigt fint, för då har de liksom lyst upp allting. Det är jättemysigt att sitta där. Jondal, om du vill liksom lyxa till det och verkligen ha vibe, kändisspotta. Där liksom Dua Lipa var där samtidigt som vi var där, fick vi veta. Det är verkligen kändistätt, alltså vem som kan sitta där. Och det är alltid en trevlig vibe, man kan gå och shoppa lite runt omkring. Ja, härligt liksom. Cotton Club, där har vi också ett lunchställe som är väldigt blått och vitt. Du sitter ute vid vattnet, du kan gå ner där nere och bada om du vill. Sushi, ja, goda grejer. Inget wow, men jättegod mat och trevlig vy. Där sitter du om du vill ha det här vita, blåa havet utanför. El Silencio för lunch. Jättetrevligt. Där är maten också jättegod tycker jag. De har ju Nobu här, men det tycker jag verkligen är så här överskattat. Alltså det finns ju överallt. Det finns ju det här Fish Shack, du vet, som också ligger där man äter färsk fisk från dagen. Det är också väldigt trevligt. Man sitter i vattnet och sådär. det ligger ju också det här stället som ligger ute vid de här vattenreservoarerna. Cala Bonita. Ja. Det är ett hett tips. Jag lägger in bild på det också. Cala Bonita, jättemysigt ställe för lunch och blir väldigt så här gömt för att det är nere i en liten vik och det är väldigt lugnt med vinden och så. Men La Escoliera, det är ju det här när man åker ut vid vattendelarna av det. Ja, det är ju också jättemysigt för lunch. Supervibe. Jag tror man kan sitta där på kvällen också. Jo, jag tror det.
Nej, mysigt. Men vi kan skriva en liten lista på våra favoriter. Och så får ni såklart fråga här under om ni har några frågor. Men det är verkligen de här små genuina ställena som jag gillar mer än kanske Casamata, Jon Dahl. Jag älskar Jon Dahl dock. Men mycket grejer kan ju vara lite så här överskattade. Som många går till, det är väldigt dyrt. Jag gillar lite mer de här local ställena som är lite mysiga. Nu ska vi hitta en parkering och så ska vi gå och shoppa lite sista stunden innan vi ska hem. Men det jag såg på hemsidan att de hade som jag ville ha. Jag har liksom spånat in mig på såna här tröjor som har, du vet, lite såna här... Det trendar lite. Och sen vill jag ha det här sättet. Kan inte det här vara lite cool? Tycker också det var jävligt snyggt med gröna cargo-byxor. On our way to Zara Hub. Att det inte finns hemma längre. Nej, jag vet. Jag är så ledsen över det. För det är en av de bästa butikerna enligt mig. Alltså jag älskar Zara Home. Du förstår att vi upplevs som galna nu också när vi är inredningsshoppar. Utomlands? Ja. Japp. Jag gillar att vara galen faktiskt. Finns Mango i Sverige? Visste du det här? Att hon är det nya Face Up. Nej, visste Coolt, inte. va? Hur kan du Tycker veta det är allt? lite coolt faktiskt. Mango finns i Sverige, ja. Ja. Vad är du på jakt efter då? Oj. Är det lite tjej? Lite kanske. Oj, råttpittarna är framme. Hallå! Ska vi liksom typ hem och kolla fräderna? Kanske. Aston tyckte också vi skulle åka hem. Han tycker också det. Jag visste att han skulle gå in där. Nej, det där är någonting som du bara hittar på. Det där är... Nej men, skulle Aston gå in här? På Sephora, vad menar ni? Aston skulle inte gå in på Sephora. Kan man... Eller jo, jättesnabbt. Du ändå lyckas hitta ett Sephora på Ibiza. Och att jag också lyckades hitta några små grejer jag behövde, så att säga. Det här är ju ett spanskt, jag tror det är spanskt i alla fall. Jag hoppas det är det, jo. Och det här såg man Hailey använda i en video. Så det är SPF med medium färg. Det här är en body glow med SPF. Och sen tyckte jag det här var så kul. Det här märket är lite roligt. Det ser ut så här. De verkar ha lanserat någon läppprodukt. Posh Pink, lät inte det trevligt? Made in Korea. Jag tänker att vi testar en sån. Right. Det är verkligen, alltså det är kul för du blir verkligen som ett barn i godisbutiken. Alltså jag är så... Man har gått och lagt sig. Nämen, hejsan. Hej. Jaha ja, då har vi liksom gått och lagt oss. Nu checkar vi nog ut från den här Ibiza-vloggen. Nu ska vi checka in på ett hotell sista dagarna och fortsätta jobba, så ni kommer se massa content därifrån såklart. Men i alla fall, det har varit supermysigt att vara tillsammans med er. Jag hoppas ni har gillat den här videon. Ni får jättegärna kommentera, likea och prenumerera. Nu kämpar vi upp till 100 000 följare hörni. Då måste vi ha en stor tävling. Ja, nej men då blir det ju fest tänker jag. Alltså då fyller vi liksom ett stort ställe och bara bjuder på massa mat och bubbel och grejer. Spännande. Ja. Yay! Det blir det. Okej. Tack för att ni Puss tittade. och kram.